Hej och hjärtligt välkomna till denna Formel 1-drabbning som ska ske på de soliga gatorna i Los Santos i GTA 5. Jag heter Janne Blomqvist och på startbanan står våra arga skånska män. Tim och Danny jämsides med Habazut, Grizzly, Albert och Alphastorm. Detta för att göra upp om vem som har förmågan, uthålligheten och kylan som krävs för att ta hem segern. Hoppas ni tittare är precis lika taggade som jag är. Det har blivit dags nu att släppa iväg våra skåningar ut på racingbanan. Vänta, första gången för alla. Helt ny uppdatering ju. Men Formula 1. In till höger här. Det är pitstoppet va? Oh, jävlar, jag lowest tire. Jävlar vad de glejer. De sitter i mätan som jag vet inte vad. Men få väck den jävla bilen. Åh jävlar. Ojsan, hoppsan. Oj, där var en utsväng där. Kul att man ser banan. Aj, där var det. Sitta biljett. Så gör vi. Är det röd flagg eller är det röd flagg? Ja, det är en åkull på. Du man. Boost Annabelle. Woop, ja det var den. Tryck på tutan så får ni en liten boost. Ja, det är en sväng. Jag tror att den är hur mycket man bromsar så får man... Ja, vissa svängar som inte är riktigt hona. De är inte riktigt hona. Fy fan vad fett det ser ut när man är svinnära vägen. Hallå vi är. Hallå. Ja, man kan kapa kurvan rätt mycket. What the fuck, var det du här? Jag trodde det var Albert. Ja. Har man blivit varvad? Ja. Yep. Svarvad. Jävlar, det här skiljer verkligen agnarna från vetet. Ja. Sabba, alla mina chanser också. Det var det som snurrar runt. Ej! Men det faktum att vi såg Grizzly landa på en position över en erfaren GTA-spelare. Habazu. Ja. Nya tider. GTA, svenska GTA-scenen. Är det PR4? Vad händer med Karin? Lillebrors skjuter. Jo, men herregud. Har ni inga bromsar på bilarna? Eller? Vad gör du, Albert? Ja, vad gör du själv? Fuck you, din idiot. Nu snackar vi. Det här banan har ju bättre potential, va? Ja, visst. Har du ingen downforce, man? Nej! Jävlar, vilken fart du fick! Jävligt fart! Ja. Du ökar din hastighet med 5 gånger när du fick en knuff i rumpan. Boom! Glöm inte så kör in pitten då va? Oj! Nej, är jag pit på den där banan? Jag har lyssnat på kartan, det är en sån reparationgrej. Så fattar ni! Jävlar det killar när man kör ner i Hollywood Hills där alltså. Åh, det är rödflagg, det är rödflagg. Nej, repair på högersidan här innan högern. Det är svart flagg. Jag vet inte riktigt. Jag har svårt att köra Formel 1 i hela mitt liv. Ja. Nej, jag har bara avsett en livstid. Fick du svart flagg? Jag har lagt som det. Albert, han gav ut den. Ja. Är det sant, Albert? Fick han svart flagg? Ja, han får köra med det. Du måste stanna. Stanna, hoppa upp bilen. Vad sa du, Koffe? Blev det bättre med vingar? Det blev lite bättre med vingar på, ja. Och det här var inte, det var det här var inte fatta. Nej. Jag vill köra utan skydd. Ew! Fuck you, Albert. Utan skydd. Nu då, när vi röven. Ni på det här med röven så springer han därifrån, det vet du väl. Ew! Ah, nu snurrar den ut av helvete utan vingen, ja. Tack, Albert. Tack, Dartal. Tack, Dartal. Jag skulle aldrig släppt honom så nära. Det är upp till dig själv. Ew, what the fuck? Vad hände nu? Fick du svart flagg igen? Nej, jag... Bilen lyfte i... Vad? Är det ketchup eller hur fan kommer du i kapp, Albert? Åh, kuken! Firegrip. Måste man köra in i pit då om man har fått tag? Kör det! Gick snabbt som fall. Fy fan. Ja, fy fan vad spänd jag är, jag kommer hej! Nej! Jag tappar min vinge!
Det är liksom riktigt stimulationsspel detta. Från F1 stimulation. Kör inte ni med VR-headset, det känns sjukt skönt. Ja. Yeah. Yeah. Men det är ingen middag för dig. Ingen downforce. Men lämna mig fredigt. Oj! Jävlar! Jag fick... Nej, men damn! Höjd på mig, jävlar. Satan vad du flög. Jag verkar ta boost när jag hade stegrat lite. Va? Oh, vi har boost, bra sagt. Det var därför du kom i kappa. Vi har inte använt boost på hela matchen. Sen 1900-talet. Är du inne och reparerar nu, Björn? Jag var inne och reparerade min, precis. Ja, jag trodde det, men man var tvungen att stå still till den. Ja. Jaha, man kan inte bara köra igenom. Så han, reparatören, får springa efter bilen. Nej, det är helt orimligt ditt spel att det bara att bilen stannar. Det är ett overkligt spel. För då lagar det inte sig. Oh! Nej, det är inte. Formel 1 för Arne Lindqvist tar hem detta. Det är ett var till. Ej, där fan också! Satan! Och nu lyfter bilen. Satdansa. Och nu på raksträckan så bara börjar bilen lyfta efter. Det var nog karma, varför jag sa så. Ja, den raksträckan efter målet där. Där är någonting som gör att hela jävla framgänden bara lyfter. Det måste vara något fel i gravitationsfält. Just där va? Ja, det är E.T. och Aliens och sånt ju. Nu lyser däcken röda för Pedersen inför sista halvan av sista varvet. Ja, Lindqvist går in i sista mohikanen här inför upploppsrakan. Och det ser ju ut som att han ska kunna plocka hem. Dagens lopp. Inget stopp i verkstaden verkar lösa sig för Lindqvist som plockar hem seger. Vad heter det då? Heter det Morikan? Heter det Chikan? Chikan. Oh, jävlar, hur fan ser det ut, Björn? Riktig king. Så som i verkligheten. Känner hela Malmö som en fucking king. Det är Raves för alltid komma in. None. Vad tycker du om min nya stil? Jag vill gärna höra. Min då, kom igen, min då. Min då. Tim, jävlar, man känner inte igen dig överhuvudtaget. Nu ser du som en generic GTA-spelare. Ursäkta. Jag har ju förändrats helt också. Vad har du gjort? För första gången släppt Zion gjort en ful gubbe. Ja, yeah. Då är det dags för race! Det är dags för Formel 1 race! Eller som man säger på svenska, fett. F1, fett. Fett race! Kan man tuta? What the fuck? Vad händer? Vad fan gjorde du? Jag tappade viljan till mig. Kolla, du har... Vad? Jag hörde inte dig. Du har modat med din... Björn, eller? Ja, men det var inte meningen. Du flippar mig som en pannkaka. Jag svär på allt. Alltså, jag svär om du gör det på mig tillbaka, jag svär. Min baken, det bara lyfter ju varje jävla... Albert, han moddar min bil. Han tog av hela jävla bakgrunden på den. Jävlar, vilken siffrim! Det var min framvinge. Ja. Som satt stopp på mig. Vem leder? I kanten. Jag leder. Jag kan inte gasa svängarna, du bara snurrar den. Någonting säger mig att Tim släppte förbi mig för att han ska kunna tackla mig. Det känns så obehagligt detta. Han ska klippa dina vingar, man. Han kommer klippa mig 100%. Jag ska är det ingen som reparerar sin bil? Oj då. Nej, jag måste inte reparera. Jag behövde inte. Albert ska förhoppningsvis på din egen. Du har boost nu, Björn. Ta till boost i nedförsbacken. Är det dumt att göra det i nedförsbacken? Tips. Jag vet inte, man släpper ju från vägen så att fan. Man lyfter. Nej, jag lyfter inte i nedförsbacken. Det var dumt. Inte jag heller. Jag gör det. Du tappar dina vingar. Björn, du tappar din baklinga då. Ja, men fan vad det är kräk. Lite tråkigt är det att man inte kan gå in och liksom tuna själv. Nej, typ inte. Lol. Jag ska bara köra. Jag kör förhåll. Jag kör tillbaka till pitstoppet alltså. Är det dumma så du kan göra? Nej, det är dumma. Tänk om jag har sett han Shoemaker göra det. Åh, hade jag kommit så långt från pitstoppet? Ja, men din dumma jävel, du vände väl inte om? Du är ju mitt på racet, idiot. Det är väl alltid det dummaste, sen måste du köra tillbaka samma sträcka ju.
Koka ballett. Det är svart flagg på det där, Björn. Är det svart flagg på Björn? Ja. Jag ska ändå ta ett pitstop här nu. Men du fuckar i... Nej. Björn fick svart flagg. Nu gör jag däck för en lite bättre grepp. Jebanjev, russuka ballett. Vända dig rätt upp och ner. Ja. Kunde jag väl ge mig fan på. Tror du inte att jag kommer bara låta dig vara när du har en ny fräsch bil? Självklart inte. Är man snäll? Ska jag gå för fräsch bil nu? Ja. Inte nu längre, eller? Nej. Inte länge till. Koffer knula smör. Ingen vinge kvar. Koffer drog knula smör nu. Med smörknula. Men fixar de inte vinget där inne i pitstoppen? Den var hel och fin tills du kom. Ladies and gentlemen, we got him. Jag är inte irriterad. Oj vad du snurrar, Koffer. Nej, inte ett dugg. Ja. Oj, vad det snurrar, Koffer. Alltså, Koffer fastnar på kanten. Jag vill inte gå och köra utan den. Hallå, ja. Jag är i alla fall glad att du gjorde ett pitstop. Vem var det som stod där mot kanten? Var det Joffe? Ja, det var Joffe. Men jag tror inte på hem. Jag tror inte mamma vet av hem, Koffer. Så du vet det till framtiden sen. Okej. Okay. Hur kunde jag köra om dig precis, Koffe? För att du bara står här. Så han då tittar ner telefonen. Ja, men det är Formel 1 kallas det. Formel 1 kallas det. Ja, det går inte att köra och svänga. Det är höger. Jag måste ha haft sån jävla tur. Jag har inte tappat vingen någon gång. Jag har inte varit inne i pitstop en enda gång på alla tre racer. Men vi ska nu kunna skicka in här. Oj, sorry, Koffe. Skicka in. Jag tror inte han bryr sig. Jag tror inte helt han bryr sig. Wow, vilken berg- och dalbana av känslor detta var. Hoppas ni njöt av underhållningen. Vill ni se mer av mig och höra mer om Formel 1 på YouTube så tycker jag ni ska spana in min YouTube-kanal som finns länkad i beskrivningen. Ha det bra så länge. Hej!